And when I saw the sky was red, red as blood. City on fire! And as I stood there, the fire rose more and more faster. City on fire! Hej, jag heter Roland Åkesson och det är vi som arbetar med Bible for the Nation och vi trycker de här bikerbiblarna som har kommit ut nu i över 400 000 ex på 11 språk och nu ska vi trycka 10 000 till för Italien. Och vi vet ju att Italien lever lite i ekonomisk kris och här södra Europa är det tufft just nu. Och det finns en liten MC-klubb där som heter CMA. Och vi har blivit inbjudna på en motorcykelmässa i Verona. Och jag tror att det är den största motorcykelmässan i Italien. Jag tror det är ungefär 150 eller 200 000 människor som kommer dit. Och vi ska dela ut 6 000 här. Men vi behöver er hjälp. Och vi har tänkt att ska vi inte göra detta som en julklapp till Europa, till Italien. En julklapp där vi får ut evangeliet i Italien som också ett land som behövs nås ut med evangeliet. Även om det är ett katolskt land och så vidare. Men så är det många som ännu inte känner till frälsningen i Jesus Kristus. Och vi ska trycka 10 000 och 6 000 ska vi ha på den här mässan i Verona. Var med och ge en julklapp till Jesus. För det är så att det vi gör mot en av dessa mina minsta har vi gjort mot dem. Mot Jesus och han. Ger vi denna julklapp till Jesus och att många människor ska få evangeliet i Italien. Och vi ska vara där den 20 till 22 januari. Så att vara med och be för denna resa. Be för, vi har fått en gratis plats, det är helt fantastiskt. De ställer upp de här de som hyr ut den här mässan. De har sagt att vi får en gratis plats och fick vi för, också i år. Och det får vi nästa år också, nu 2012 i januari. Så var med och be för detta och var med och satsa in i Guds rike. Och Guds rika välsignelse till er alla önskar jag er. Hej då och en god jul och ett gott nytt år. Det går ju fort, tiden går ju fort. Okej, hej då! On fire!